Han vill gärna vara med på bild. Göran Hägglund, idag leder du ett parti som om det vore val idag skulle åka ur riksdagen. Vad säger att Kristdemokraterna nästa år kommer att ha en bättre partiledare? Jag tror att vi har en mer erfaren partiledare då. En partiledare som har lärt sig ytterligare några saker, inte minst genom den diskussion som vi har haft i partiet nu under ganska lång tid. Som kommer att ägna sig ganska mycket åt interna diskussioner, men framförallt åt att få bedriva politiken utåt. För att nu har ju människor sett en kristdemokrati som har varit ganska inåtvänd. Dels för att vi utvecklar politiken, men också för att vi har haft mycket av interna diskussioner av annan karaktär. Och vi måste komma till ett skede där vi får berätta utåt om den politik som vi står för. Nu vill valberedningen peta Mats Odell ur presidiet och man ersätter honom med personen som du själv lyfte in i partiet, David Lega. Hur ser du på att Mats Odell har gjort sitt i partiledningen? Ja, det är ju valberedningen som gör det här efter att ha diskuterat med många, många personer, med lokalavdelningar och med partidistrikten, så har de gjort den här avvägningen, så att det står helt och hållet för men vad tycker du? Jag tror att de har tänkt rätt på det hela taget. Jag tror att de har formerat ett lag som har goda förutsättningar att kunna driva det här partiet med ännu starkare kraft än vad vi har kunnat göra hittills. Det hade inte varit möjligt för dig som lagledare att ha med Mats Odell i laget? Jag tror att det har man två väldigt tydliga kandidater och man måste välja mellan dem, så tror jag att det är en ganska naturlig linje att välja, när man har valt den ena, att man väljer bort den andra. Jag tror att man måste göra på det sättet för att kunna få en partiledning som drar åt samma håll, som inte blir förlamad utan tvärtom kan arbeta utåtriktat. Ni har i många år arbetat nära varandra och varit goda vänner, du och Mats Odell. Hur har er relation förändrats under den här processen? Jag räknar fortfarande Mats Odell som min vän. Men det är klart att relationen förändras i någon del när man gör så här. Men vi kan fortfarande förhålla oss professionellt till det arbete som vi ska utföra tillsammans. Nu kommer han att hålla en presskonferens här om en stund och han väntar sig att han tänker kandidera mot dig trots att valberedningen föreslår dig. Hur ser du på det? Vi är ett demokratiskt parti och till det så hör att alla som tror sig kunna vinna ett stöd eller vill pröva sitt stöd har möjlighet att göra det, och det gäller förstås också Mats Odell. Till sist då, hur ser du på möjligheterna att ena partiet efter den här uppslitande processen? För det har väl varit en uppslitande process? Det kan man absolut säga. Jag tror att det som är viktigt nu och som har varit viktigt hela tiden, det är ju att folk använder orden på ett förnuftigt sätt. Starka ord, starka uttryck, starka motsättningar kommer också leda till att vi, när klubban har fallit, måste ägna mer tid åt att bygga broar oss emellan på bekostnad av det utåtriktade arbetet. Så därför vill jag mana alla i partiet att vara varsamma med sina uttryckssätt. Vi har ett parti gemensamt som vi ska vara rädda. Hur ser du på risken för att dina kritiker lämnar partiet? Jag tror inte det kommer att hända. Lämnar någon så är det att beklaga, för att vi behöver fler aktiva till det här partiet som är med och medverkar till att stärka de kristdemokratiska krafterna i Sverige. Tack. Tack.